Kallsjön runt på skidor börjar jag förstås i Undersåker. Sen kör jag Romahöjden, sen kör jag Svensktahön. Ner till Bonäset och efter Kallsjön till Kall samhälle. Hälsa på kyrkan kanske. Sen kör jag skoterleden upp till Killingskalsberget, Kalls enda kalfjäll. Sen är det Surjätten och ner till Surviken. Och så är det Tyckesvålen, det är kalfjäll där. Och sen är det skoterleden till Kallsedet. Sen är det över Gråsjön, upp på Jordmenschacke i Skäckefjällen. Mäckeschacke och Liljanskutan, sen ner till Anjan. Sen skoterleden bort här Nagerst. Sen är det Sundsvalen där. Sen ner till Äggsjön. Sen blir det Nordalsfjällstraversen som består av Hästfjället, Nordalsfjället, Forsafjället, Mullfjället. Sen ner till Ullodalen och så Västerskutan. Sen blir det Åreskutan! Känner lite Stockholm där. Sen dundrar jag vidare ner till Björnen. Förberget, ner till Såsjön, Helgesjön och så ner till Undersåkers centralstation.